Så släpper du honom bara. Då går du fram. Han har pissat på honom. Han är inte djupare än så. Nej, va? Han är inte djupare än så. Går du fram och ställer fram för figuranten och pratar med och lockar på honom. Hej! Jag märkte ju det. Det tog ju evig tid att få honom. Ja, men jag kan. Ja, men det var ju Hej! Ja, men du hoppar och grejer. Lockar du på middag? Ja, det är det. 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 Ja